Viva Ronaldo! Viva Ronaldo! Där ska vi knulla Freja full! Där ska vi knulla Freja full! Ge något riktigt jägarknull! Ge något riktigt jägarknull! Sen ska vi åka till Österland! Sen ska vi åka till Österland! Skändal och bränna allt land! Skändal och bränna allt land! Det här är Moderna Tider special med en egen film om de svenska kustjägarna som vi ska titta på tillsammans med major Lars Andersson som också är beteendevetare. Välkommen! Kustjägarna är vårt mesta elitförband och vi ska få se exklusiva bilder från en helt sluten värld. En värld där unga svenska grabbar kravlar i bajs, slår varandra på njurarna och sjunger att de ska knulla med liken. Hela personligheten skalas av med hjälp av fruktan, penalism och brutalitet för att återbyggas upp till Sveriges bästa soldater, säger de själva. Men är det sant? Sällan har i alla fall uttrycket It's a man's world varit mera på sin plats. Är du beredd att förlora din flickvän för den här utbildningen, frågar officeren vid mönstringen. Ja, säger den blivande jägaren, det finns ju andra. Jag vill verkligen rekommendera den här filmen särskilt för kvinnor. Den handlar inte alls bara om krig, utan om synen på manlighet överhuvudtaget. Vi är ju vana vid att se på det svenska försvaret som en sorts gentlemannaförsvar, där en soldat i grå vadmal sitter under en gran med bössan i hand. Men det vi ska få se nu, det är en helt annan verklighet. Det går inte att gå på halvfart eller någonting. Men man är beredd att satsa allt. Man är beredd att dö för sitt land om det behövs det. Och det gör man väl förmodligen om man inte till slut. Mamma tror att du klarar av det, ungefär 10% av vad du klarar av, och du själv tror att du klarar av det, kanske 30% av vad du klarar av. Så att vi höjer ribban åt folk för att de ska klara av de kraven som kriget ställer på dem. Sverige har inte varit i krig på 2 sekel, men vi har ett försvar där unga män ska lära sig döda. Och de som dödar bäst och tar störst risker är kustjägarna. Det går ju fruktansvärt mycket rykten om oss. Flesta är sanning. Vi gör ju mycket grejer som en vanlig person aldrig skulle göra. Men det får vara en välbevarad hemlighet. Alla svenska män måste mönstra. Men vill man bli kustjägare måste man klara en hårdare andra mönstring. Där ställs högre krav på kondition, muskelkraft, intelligens och mental styrka. Cirka 800 aspirerar. 650 kommer slutligen in. En elit sållas fram. Nummer 15, Wikström, till rum 3. Ni har åkt med idrott en hel del. Mm. Olika typer av idrotter. Fotboll, judo, nartis och springa. Mm. I samband med fotbollen, när jag spelar så pass mycket, ni spelar division 3. Mm. Vilka skador har ni fått? Inga skador. Men det är ganska ovanligt att ni inte får skador när ni spelar så pass mycket? Ja, förmodligen rätt så bra tränad. Mm. Jag ser att ni har bra kondition och styrka. Ja, det tycker jag.
Hur kommer det sig då att ni inte klarade ut löptiden? Jag sprang fel. Är det fel? Mm. Ja. Ni är en populär bland tjejerna har skrivit. Ja. Är ni en självsäker kille? Ja, det är nog. Den här första delen kan man se som ett rent helvete kanske. Många kanske vill därifrån. Det är inte som om man kanske föreställt sig hur utbildningen ska vara som kustjägare. Många tror att det ska vara någonting häftigt, någonting speciellt. Men det är bara hårt, jobbigt, tröttsamt. Man fick reda på efter mönstringen eller under mönstringen att man blev antagen. Man fick en röd t-shirt som det stod på ryggen och skulle bli kustjägare. Då var man glad alltså. Då samlades alla vid ett förråd och man skulle hämta ut sina kängor som man skulle ha gå in innan inryckning och så. Då snackade man mycket och det ska bli häftigt här tyckte man och så. Man fattade inte förrän man kom hem att när man satt med tröjan i handen och kängorna på hyllan, det var då man fattade att dagen efter chocken så att säga. Det var då. Men det kändes jävligt skönt om man säger så. Ja, det känns fint att vara en av de få som har kommit in. Helt klart. Första dagen innanför grindarna. Sista dagen i civila kläder. Jag har året innan detta arbetat som banktjänstman. Och valde kustjägarutbildning för att jag ville känna på hur långt jag kan gå. Var mina fysiska gränser går, mina psykiska gränser. Jag har läst 3 år naturvetenskaplig linje i Göteborg. Och 1 år nu så har jag varit ute och rest runt jorden. Och nu ska jag börja. Man söker frivilligt till en lång utbildning. Många ligger inne 14 månader. Över 400 dagar för att bli en perfekt kugge i det militära maskineriet. Jag håller på med kanotsporten och jag tycker att Sverige är värt försvara att man ska göra lumpen. Ja, jag är inte rädd för någonting. Jag tror jag kommer klara det här utan problem. Ja, kom igen nu! Får du ta benen efter! Ja, kom igen nu då! Jag var sist och öka man! Allting var helt nytt. Befälen var ganska hårda och stränga. Och man visste inte var man var i princip. Man vaknade upp och sen så tittade man runt omkring och trodde man var i ett fängelse typ. Hallå? Jag vet inte. Det vet jag. Lyckland, bevästen här var det 1+28, samtliga. Ta befäl! Alltså ja, det var ju klart en chock, lite utav en chock när man kom hit då. Och befälet skrek åt den och det, men man gjorde som de sa och så blev det inga problem. De sa att de släpper aldrig på disciplinen utan det är det att vi blir vana. Men det började vara hårt, det var det. Det var 2 fingervantar. Fel. Vänta i bältet. Ni har tagit ut fel delar, det där kallas ok. Det är inte spännande, jag har inte sagt att ni ska ta ner händerna heller. Ordning och reda. Hjälm, hjälmdok, vattenflaska, slutstycke, gasmask. Detaljer som måste hålla sig trim. Hur hungriga, hur stressade, hur utmattade eller rädda de än är, så måste allt fungera i realistiska stridsövningar med skarp ammunition. Tid till förfogande, 40 sekunder. Sätt om! Stånd och vägla! Jag ser till att väg på armarna nu. Jag har en jämnduk. Nej, Fennec. Gäller att tanka till, va? Men fastna i hjälmen, Fennec. Ja, iväg. Lämna den boxen. Svara. Ja, Fennec! Upp man då. Se hur knappen är hållet. Står nog vinglar för berg. Se till att få ut armarna nu. Armarna rakt ut, Friman. Svara. Ja, Fennec. Första perioden då när vi ryckte in det har man vissa luckor utav, man kommer inte ihåg allting. Det är liksom en suddig bild av allting har man. Folk, man kommer ihåg, vissa gick i sömnen på nätterna, gick i vakt och stod i vakt i sängarna. Man knäcks ju av den enorma stressen i början. Fast man gör rätt ibland kanske så
De har skit för det. Jag ser till att stå med sakerna rätt ut med nu. Första dagen visiteras all utrustning. Detalj efter detalj, aldrig slappna av hela dagen och i stort sett hela natten. Hör, skaka mer då! Och nu! Nummer 15! Nummer 15! Just resten så där att sova lite tycker jag väl var det som var värst. Vi sov väldigt lite i början. På första veckorna när vi hade ryckt in så var det någon som räknade ut att vi sov 17 timmar eller vad då. 2 veckor och stressen hela tiden. Den är nog inte speciellt hård om man tittar på den konkret. Utan det är så att de upplever det som hårt. För att det är en total omställning från det civila livet. Hela tiden ska man liksom prestera absolut max. Och så ska man sova lite. Äta gjorde man på 10 minuter, så sprang man till maten och sprang tillbaka. Vi ställde upp för lunch då i början. Då sa de så här, första pluton hoppa. Då började alla hoppa. Sa, ni har precis hoppat över en lunch. Det är inget självändamål med att stressa upp dem. Utan det är så att de här grabbarna kommer till oss med en förväntning. Och i stort sett så de stressar upp sig själva. Vi behöver inte pressa dem, utan de pressar varandra för att de tror att det ställs enorma krav på dem. Ja, vad är det som händer här då? Har inte ni fått veta att ni ska släppa allting? Upp och ställa i vakt när någon kommer in i dokumentet. Bra, då går vi ut och så gör vi om det här igen. Station, manöver! Vem då? Jag tror jag. Sen ska det inte. Vad hette jag? Furir. Vad var för grå? Jag, Fenrik. Vänd dig om. Det ska inte ligga så. De här ska inte ha såna här utåt, utan det ska vara en jämn, rak kant. Jag har vitat övriga kamrater. Den ska vara vikt till hälften. Exakt i mitten, varken mer eller mindre. Vi kommer alltihopa. Det här då? Det ser för fan ut som det varit en orkan här ju. Fixa. Vänder om. Det är samma sak här. Är det snyggt och prydligt? Kan jag ta ut den här nu utan att hela alltid följer med? Nej, Fenrik. Åh nej. Smedja. Kom, Fenrik. Det är alltså inte ett enda rätt här. Vi har allt. Då går vi alltså tillbaka till från noll igen. Eftersom vi inte klarar innan så får vi börja om och då tränar vi mera. Nu får ni exakt. Femton minuter på er. Och då ska samtlig materiell vara invigt på ett projiskt sätt. Om man får anpassa sig så mycket som vi är så många så måste man ju hålla ordning på sina prylar, annars funkar det inte. Det fick man verkligen lära sig i början. Att allting ska vara projiskt. När man hade vikit in sina kläder 10-tal gånger och fortfarande kom in och skrikat att skåpet spyr och alla kläderna slängdes ut igen, då uppfattade jag som lite terror. Stelat manöver! Vänd av. Ja, Fenrik. Jag kan ju för fan inte komma in och få tag i någonting. Andersson. Vi har helt om. Fan kommer vi att detta skåp ser så för jävligt ut. Mitt fel, Fenrik. Jag ser till att fippla på lite nu. Så stod vi uppställda i korridoren i våra pyjamasbyxor. Och då sa ett befäl att imorgon bitti så... Så ska ni då vara kortklippta. När man tog klivet innanför grindarna, då visste man, då upphör frivilligheten, då är det inte frivilligt längre. Sen så efter då, ett par dagar, efter den här totalstyrningen, och man visste inte vad man varken vad som var ute eller in. Då var det många som ville sluta. Och hade ganska stor ångest. Jag vet, vi hade haft vattenfyspass, som var ganska jävligt. Det var rätt många som skadade sig.
Det var ju så här, folk blev så här lite panikslagna i bassängen när man dök upp och ner. Jag själv knäade en kompis i huvudet som fick sy fem sting. Och då var det många som blev så här lite skraja och tyckte att ja, jag undrar vad vi gett mig in på dem. Två av PV-killarna som gick in förra veckan har dragit. Ja, eller försvunnit då. En totalvägrare, det har vi aldrig haft förut. Ja, han talar om att ni får göra vad ni vill, ni får skjuta mig, ni får sätta mig i fängelse och jag stannar inte här. Första dygnet är över. Nu väntar för en del över 400 dygn innan man blir en färdig kustjägare. Över 400 dygn av hårt slit, umbäranden och disciplin. En tillvaro utan kontakt med sitt gamla jag. Men istället en ny identitet och en given plats i ett sammansvetsat kollektiv. Jag tänker nog att när man ska lida år och sådär, ibland när man är fysiskt och psykiskt utmattad, så då tänker man, ja, det är skittungt. Men så tänker man, det blir inte bättre för att man inte gör det. Att inte lida år där på kustgängarna, det fungerar inte. Man måste göra som de säger, så är det bara. Jag tror på det här att man måste gå ut hårt mot de här plikterna på ett sätt att man lär sig respektera sina befäl på ett helt annat sätt. Funktionen som du fyller, det är att soldaten ska genomföra det som du beordrar. Det innebär att han ska vänja sig vid att även i tröttsamma, jobbiga situationer så är det någon som ger order och kan ge en nödvändig order. Kom igen! Kom igen nu! Kom igen, vad tänker du? Som ni märker nu, vi hade sån jävla stress i början, det har man igen alltså, nu när man, men nu tycker man att 35 minuters middag eller sådär lunch, det är liksom gott om tid, då tycker man, precis, så då går det mycket, mycket lättare. Jag tror att skulle de ha kört lugnt med oss i början, och sen nu då, ändå ställa samma krav som de gör nu, då hade vi fått det skitjobbigt nu. Jag tycker de har byggt upp utbildningen himla bra, så de, från början så styr de då en, totalstyren, och man tänker inte så mycket själv. Sen så efterhand då så bygger de upp den människa som de vill ha en. Som man passar för sin uppgift. Vi blir ju de bästa soldaterna som Sverige har, så att då blir det för Sveriges bäst. Jag tror vår mentalitet är tänkt att framåt hela tiden. Oavsett om det gör ont eller om det är en massa stenar i vägen eller inte, utan det är framåt. Det anfaller och tar allt. Kom igen nu! Det är gott! Gott äckligt! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Det militära system som kustjägarna är en del av befinner sig långt, ibland mycket långt, från det de är satta att försvara. Det civila Sverige, familj och flickvänner. Det går ju så mycket rykten. Man vet inte vad man ska tro på och sådär. Och han berättar en massa upplevelser och vissa av dem låter inte klokt. Jag reagerar inte negativt. Det är klart det är jobbigt att hålla på med det. Men jag ser det mer som det är mer en övning i disciplin egentligen. Och då drog vi och kutade den och vi kom till bajshålet då. En grop full med skit och vatten och innehållet är väl lite hemligt. Den här beryktade bajsgropen, eller skitgropen. Ja, det är ju, jag höll på att storkna när jag fick höra det. Traditionen berättar att de kustjägare som snart ska mucka tömmer sin latrin i denna grop för de efterkommande att öva disciplin i. Och där vi testade befinna oss långt och kunde gå med oss, som man säger. Om vi skulle ner i gropen och ta oss igenom den. Och alla gick igenom den utan att tveka. Det var inte ett klagomål för någon.
De flesta säger att det är så jobbigt att lyda order. Det är klart att jobbet lyda order om man inte vill lyda order. Men om man kommer hit och är beredd på att lyda en order, om man kommer hit och är villig att lösa en uppgift, då måste man få en order för att lösa uppgiften. Och då är det inte så jobbigt att ta emot den. Men det känns härligt efteråt, eller vad säger hon? Så på så vis skiljer vi oss mycket också från andra, utan vi gör ju det vi får då, stort sett. Utan att hålla på och gnälla och sådär. Någon gång så ska ju det här förbandet, enheten, användas. Den dagen när det ska användas så kommer det vara en människa eller ett antal chefer som ska bestämma över andra människor. Och det yttersta kanske skicka någon som avlider, som dör i striden, såras. Och redan i den här förmedlande fasen så lär man sig att lyda order som kommer att tvunget den dagen som förbandet ska användas. Man har hört att medellivslängden då för en kustjägare är från 30 sekunder till 3 minuter kanske. Men det är väl ingen som vet. Man lär ju det här krig förr eller senare. Om man inte sköter sig. Men hoppas att vi har bra förutsättningar att kunna överleva, för att vi har ju bra grejer och mycket eld i målet. I vissa delar av striden så kommer dödligheten att vara stor. Det kommer att avlida människor, dödas människor. Kustjägarna ingår i en amfibiebataljon som opererar i den svenska skärgården. Fienden anfalls med hjälp av robotar och granater. Därefter ska kustjägarna komma och avgöra striden. De är Sveriges enda renodlade anfallsförband. Det är de här killarna som ska ta de största personliga riskerna om det smäller. Beväpnade med automatkarbiner, kulsprutor och granatgevär övar man laststigningar från båt och helikopter. I stridsmiljö ställs inte bara krav på utrustningen och de unga männens fysik. Lika viktigt är att hålla stress och att lära sig kontrollera sin rädsla. Men som andra grejer som har hänt med folk under krig, det är liksom, som vi har gått igenom, det att krigssituation, vad som helst, så har man gjort en statistik på att folk får vissa med eller rubbningar av det. Då har man fått sett folk, de skiter på sig och pissar på sig. Det är liksom normalt. Det är en grej som bara med liksom. Jag vet inte, så som att jag tänker på nu, är fan, jag ska inte skita på honom, men det är säkert sånt som kommer hända liksom. Så att det man kan vara ganska kaxig nu helt klart, men sen, det vet man aldrig när det brakar lös. Eftersom det här är en frivillig elitutbildning är motivationen självklart hög. Att vara kustjägare är att känna sig utvald. Men varför? Varför vill man under ett år leva ett liv som i mångas ögon inte är något annat än helvetet på jorden? Jag ser det som en utmaning att tillhöra ett elitförband. Det skulle jag tycka att det var jobbigt. Jag skulle välja någonting annat, men det är utmaningen. Liksom, se om man klarar av. Här kämpar man med gevär i hand. Man är självklart patriot. Jag är patriot, ja. Men felet med det svenska folket är ju det att så fort man värnar om sitt eget land, den svenska flaggan, så är man rasist. Det är största problemet, tycker jag, med svensk samhälle. Vapenvägrare och
Det är en åsikt om de vill bära vapen eller inte. Det är ju barnsligt att vända ett vapen. De ska inte skjuta någon här. Det de ska träna på är att de ska skjuta. De ska träna på att träffa saker och ting. Någon också om det behövs. Men, det är som håller en hockeyklubb, man kan hålla vapen med. Man tänker på brudar ganska mycket om man ligger här och gör. Och jag har ju en underbar tjej hemma. Så det är klart man tänker på henne också. Och saknar henne mycket när man ligger här, men man får igen när man kommer hem sen. Det ska bli underbart att få träffa dig igen. Det är bara en vecka kvar nu. Sen så kan vi dansa upp midsommarstången. Det känns som för några veckor sedan vi bestämde att vi skulle åka till Portugal. Det är bara några dagar kvar nu. Jag tycker synd om dig. Du måste hålla på och krypa omkring där ute. För när jag nyss var ute såg det ganska lerigt ut. Hoppas att ni har kul där ute. Jag såg så mycket annat också. Det är klart att det är många förhållanden som kanske brister på grund av att det är alltså som sagt en ganska stor uppoffring man får göra. Man är ju i tjänst nästan hela tiden och det är bara enstaka helger man kanske kommer hem. Det är en stor förändring ändå att göra lumpen. Dels som jag märker man kommer hem och så tycker hon att man bara snackar om lumpen hela tiden. Men vad ska man snacka om? Det finns ju inget annat att snacka. Det är ju mitt liv just nu. Man träffas ju sällan men man ses ju. Man har jättekul att träffas. Jag tycker det är roligt att höra vad han berättar också. Så. Klart, ibland känner man sig lite osidosatt. Vad säger Rickard nu om det här med att ni eventuellt ska rycka in som kustjägare? Jag är inte speciellt glad, men det är ingenting jag hakar också på. Mm. Har ni haft förhållanden tidigare? Ja. Har ni haft? Är ni beredda att förlora den här flickvännen på grund av den här utbildningen? Det är ytterst få värnpliktiga hos oss som får behålla de tjejer som hade vid inryckningen. Det finns andra. Vi ska inte låta våra gå och spränga, eller att våra gå och spränga sönder maskinen, om du förstår. Men det går att bränna, slå sönder, skjuta sönder, undanföra vitala delar, eller göra det på annat sätt. Det går alltså att förstöra på många olika sätt. Det låser inte fast det vid sprängning, även om det är det vanligaste och det enklaste i många fall. Det kommer inte ut, fortsätt. Vi måste ha kraft. Vi måste ha mycket kraft och det får ni inte när ni lägger ner vapnet på det här sättet. Ta kraft och slå rakt ner mot halsen, mellan axeln och huvudet. På det sättet. När ni får ner honom här, då gäller det att avgöra. Och då slår ni ett handkanslag mot ansiktet, halsen på honom. Antingen mot adamsäpplet eller mot näsroten. Ni kommer inte att kunna slå in ett näsben i hjärnan på honom. Däremot träffar ni runt ögonen så kommer det att vätska så han kommer inte att kunna se någonting. Och då får ni tid för att fortsätta avgöra när ni har honom här nere. Vad står du och flinar åt? Du måste få på er plats! Vad fan håller du på med? Vad sysslar du med? Går du en jävla lek där? Nej, fan inte. Kom fan till att ställa till dig. Håll bort för sysslingen hela tiden. Jag sa det. Öga, öga, tamputan! Öga, öga, tamputan! Vi ska skydda forskarna! Vi ska skydda forskarna!
Öden visar vårat mod. Öden visar vårat mod. När vi sprider skräck och blod. När vi sprider skräck och blod. Svenska flaggan gul och blå. Svenska flaggan gul och blå. Det ska ingen ändra på. Jägarmarschen. Fyra dygns oavbrutet marscherande, dag som natt, med full utrustning och ständiga stridsövningar. Sen kommer ju naturligtvis en hel del skoskav och det gör ont om. Men det är en bit av det hela som jag tror de flesta njuter trots allt utav att vara här och göra det vi håller på med. Jag har fått en liten spricka i benet av långa marschpass. Nej, fötterna är bra, det är mest rumpan. Ja, skinkorna som sitter ihop. Det är det enda. Annars är det bra. Det ser till att inte bara talar om folk att göra saker, utan att kontrollera det här också. Led verksamheten, tala om för dem. Nu knäpper ni hjärndoket, nu knäpper ni halsen, för nu är folk komiga och nu sitter de bara såsar. Nu är det dags att rycka tag i gruppen och styra upp verksamheten ordentligt. Anslut i kväll. Jägarmarschen är ett av de stora mandomsproven. Belöningen för den som orkar hela vägen är den gröna basken med treudden. Jägarnas statussymbol nummer ett. Beviset på att man är av det rätta virket. Ganska jobbigt. Verkar lite överallt. Hur länge har du varit igång? Ja, sen är måndagsmorgon. Låt hela tiden, så är det ganska jobbigt. Det enda jag gått och tänkt på sen vi började måndag, det enda jag tänkt på är mössa och baske på. Det är svårt att bli jobbigt, jag bara tänker baske på, baske på. Kom igen, du baske! Framåt! Vi har självklart ögonen på oss. Basken, kommandogrön, det är en ögonfallande symbol. Treudden förstärker. Alla förväntar sig att ni är föredömen vad gäller stil och uppträdande. Fan vad gul det ser ut. Helt underbart. Alla ska, som vill veta vad det handlar om, måste egentligen komma hit för att fatta det. Gå igenom hela kursen och allting. Annars går det liksom inte bara att säga att ja visst, han går några kilometer och springer lite och tar lite skit och så får han en baske. Så fungerar det absolut inte. Det är helt fel fattning som folk har om det. Han måste gå med om det. Det är ungefär som gifta sig. Man kan liksom inte säga att ja, jag förstår att det var roligt att gifta sig. Man måste vara med om det. Men annars är den basken bättre att gifta sig. Viktiga är att basken sitter rakt på bandet. Nej, det behöver du inte göra, för då kommer den bli för stor. Va? Och sen så drar du basken, samtidigt som du drar ner den här, va, så drar du ner stuket så att den så att säga stukas rätt. Men den måste ändå sitta rakt här. Va? Och så känner du med fingret här att gaffeln går över ögat och att den här knuten sitter bak i nacken. Om ni sitter nu va, så har du ett hyfsat stuk. Det är bara att hålla här hela tiden nu. Va? Sen när du får tillfälle till det så pillar du bort de här järnringarna som sitter här inne. Plus den här lederlappen som sitter innanför. Va? Så du får in den här kanten ännu bättre. Det är bra, det ser bra ut. Det är viktigt att få det rätta stuket på huvudbonaden inför den officiella basker-ceremonin. Ser schysst ut. Bra. Blås jägarsignal! Mössa av! Basker på! Löjtnant, andra grupp, första avläsning, klar att utgå. Utgå? Ja, löjtnant. Ja, han trivs med det själv, och det är huvudsaken. Vad vi tycker är väl kanske inte så viktigt egentligen. Jag vet inte. De säger att det är hårt. Och sen att de får, ja, bli män, säger de. Jag vet ingenting. Okej, det är ett leende.
skjuta folk, skjuta boar, pang pang. Jag tror att det är starka, fina och pålitliga killar som finns där. Jag är stolt över min son. Och även att vi är polacker. Det spelar ingen roll, jag tycker att det är riktiga soldater. Och sådana ska man bli stolt över. Jag tror att han hittade den rätta vägen. Han var alltid tuff. Faktiskt, han ville inte läsa som alla andra. Men han ska läsa nu. Han ska börja på officerskolan. Det lovade han. Och jag hoppas han håller hårt. Det är en stridskrik som vi gör varje år. Varje pluton gör varsin stridskrik. Det är för att visa vilken stridskrik man har när man är ute. Den är från 1990 när jag låg inne. Man skriver sina namn också alla på alla grupperna. Så. Här får de soldater som genomför hela utbildningen sina namn inristade. De som av olika anledningar inte fullföljer får en symbolisk, men inte särskilt hedrande begravning. Jägarnas skräck, och kanske den hårdaste prövningen, genomförs i slutet av utbildningsperioden, i augusti. Det är en vecka som består av två moment. Första momentet är distanspaddling. Man paddlar 180 km på 48 timmar i de yttersta havsbanden. Raster ges bara för intag av föda och stridsövningar med skarp ammunition. När vi ryckte in, då var vi 39 från början. Vi var 34, vi är 34 kvar nu. Så att det är 5 stycken som har slutat. Och det var skador allihopa. Jägarna paddlade 48 timmar var det väl nästan. 18-19 mil. Nonstop i princip. Och så hade de några överfall på vägen. Och sen efter det då så har det varit att klara sig utan käk och vatten på en ö. Eller på några öar. Man tar mat ifrån naturen. Rötter, vatten ifrån bergskrevor, ifrån sjöar och andra vattentäkter. Och använder också olika tekniker för att fånga fisk och djur. Det finns tillräckligt med mat för att klara sig under väldigt lång tid. Det gäller bara att hitta rätt växter och att veta hur man ska leta rätt på vatten och känna igen de växterna som finns. Andra delen, överlevnad, påbörjas direkt efter paddlingen. Jägarna ska överleva 5 dygn. I en krigssituation kanske bakom fiendens linjer, avskurna från hjälp och förråd. Man får klara sig på vad naturen ger. Man förflyttar sig ständigt och som alltid stridsövningar. Hittar ingen grej.
handlingen. Det är bästa Första gången jag käkade tufflor och hundkex. Spyrde som en gris, för jag hade inte kokat tillräckligt, så jag spyrde hela dagen. Mådde riktigt dåligt faktiskt. Men säkert bättre. Jag tror inte jag sköt sig. Så litet alltid. Vart är grepen? Har du börjat kissa på mig? Nej, sluta jag. Den är skit inne. Så. Starka biffar, lasagne, kött och spaghetti, makaroner och korv, makaroner och köttbullar. Friterade bananer med glass. Friterade bananer med glass. Blåbärspaj med vaniljsås. Pannkaka med jordgubbssylt och gryskräd. Ostkaka, varma mackor och så popcorn, ostbågar och chips. Jag tror att han käkar 6 stycken nu. Det är det första jag har. Det känns väldigt bra faktiskt. Men det här är ju underbart. Det är nästan som smörgåstårta. Vilken dröm. Underbart. Köttfärspaj. Lasagne. Choklad med grädde. Vi har ju framförallt kamratskapen har vi här på KJ. Och som ingen person som inte har gjort det här. Kan inte förstå vilken grej det är liksom. Här ställer polen upp för en i vått och torrt alltså. I vilka lägen som helst. Kamratandan inom KJ är väldigt bra. Men det har hänt gånger då man har gärna velat slå till sin kompis för man är så jävla förbannad på honom. Men sen nästa sekund så skulle han ha ett problem, då skulle man göra allt för honom. Skulle han ringa mig och säga att jag har problem, då skulle jag komma direkt. Sån kamratandan är det. Har ni ändrat på klockorna som tidigare? 13.41. Tidningarnas, klockan är 13.41.30. Aj, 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 aj
det är just inte som soldat när man är på väg framåt, så är det inte den tanken man har direkt att jag kommer döda en annan människa kanske. Utan då måste det ske alltså reflexmässigt i stort sett. För börjar man fundera så kommer det aldrig fungera. Min verklighet är ju att det här som vi utbildar för någon gång ska användas. Kriget är för mig en verklighet. Jag tror att det kan komma. Svensson i samhället i övrigt, han har inte den verkligheten framför sig. Trots att kriget ibland är 30 mil bort, Estland, Lettland.